Hej, idag ska jag byta halvljuset på Citroengen, min C5. Huven öppnar man med spaken ner till vänster vid framdörren. Det är bara att klicka till. Halvljuset på denna Citroengen C5 är H7-lampa. Halvljuset H7-lampan sitter bakom det stora locket här som jag skruvar loss nu. Det här locket är bara fastskruvat för hand så det är lätt att öppna. Har man en lite större motor så är det bra om man lyfter ut batteriet. Men här är det väldigt enkelt att komma åt kontakten direkt. H7-lampan sitter inte fast med några clips eller någonting utan är bara intryckt i här så den är bara att dra rätt ut. Man ska kunna dra ut den med fingrarna, men det är lättare med tången. Sedan är det bara att trycka dit den nya lampan och pressa in den. Och där är den intryckt i botten, så nu är det bara att koppla på kontakten igen. Och kontakten är bara att trycka dit, så här. Och sedan är det bara att skruva tillbaka locket för hand igen. Det är väldigt enkelt att byta lampa i den här och det går bara ett par minuter att göra lampbytet. Och så var det dags för höger sida. Skruva upp locket. Ta bort kontakten. Det är bara att dra rätt ut. Jag försöker dra ut med fingrarna men det är lite trögt så jag tar tången istället. Och med en näbbtång eller en plattång är det bara att rycka ut den. Och sedan är det bara att sätta dit den nya lampan. Den är bara att trycka in. Inga konstigheter här. Och så trycker jag in lampan. Var noga med att den kommer i botten. Den går bara att sätta in på ett sätt så att det är väldigt enkelt. Sedan är det bara att trycka på kontakten. Och skruva tillbaka locket. På denna sidan finns det inget batteri så här är det mycket lättare att komma åt. Och när allt är tillbaka skruvat så är det bara att prova att det fungerar. Och det ser bra ut, allt funkar.